Fotbollslandslagets stora stjärna Fridolina Rolfö har förlängt kontraktet med spanska Barcelona. Det nya avtalet sträcker sig till och med sommaren 2026. 29-åriga Rolfö, som anslöt till klubben inför säsongen 2021, har bärgat 4 titlar med Barcelona. Hola coolers, estoy muy contenta continuar en el club 3 años más. Nos vemos. Här är Rolfö, Fridolina Rolfö, Fridolina Rolfö mot Jakobsson. Här är samma läge som mot USA då. Jakobsson med inlägget, läggs marken den här gången och det är 1-0 Sverige. Fridolina Rolfö, sida backen inte bara Rolfö, där är ytteren! Fridolina Rolfö ger Sverige ledningen i OS-semifinalen. Mål är sjunde. Spelaren Rebeckas upprätt och gör ett mål i VM-kvalet för Sverige säkrar den och klassar sig till nästa sommars stora hus. Rolfö går på stopp. Snarare ska hon. Rolfö. Stopp in. Lyftningen där. Titta på passningen och det är 3-0. Fridolina Rolfö lirar fram. Där är Jakobsson och Nilsson. Nu går det bort. Fridolina Rolfö är efter på. Det är bara raka innan. Och det sända går i matchen. Sveriges 5:e. Rolfö sticker iväg. Hon får tillbaka bollen här. Ska hon spela boll igen? Och det ska hon! Vilket drömmål Sverige gör! Fridolina Rolfö och gör en bra match. Och vilken passning han stannar igen. Nå, Rolfö. Nu kommer skottet. Det är så du ska göra! Jag sa ju det till dig! 3-0! På därifrån hela tiden. Ja, eller så går hon in och tar med sig bollen. Det är vi som har hamnat upp på returen. Och den tar bredsidan. Tappar blåret den gången. Här är det läge. Nu då Rolfö. Rolfö i mål. Fridolina Rolfö, det där var viktigt. Bollen då. Hon är inte i offside-position. Nej, hon är fri Rolfö. För 1-0. Det är 1-0. Det är strålande. Rolfö bort. Rolfö tittar till. Best example. Seems like great ball in, but question marks over the market. Still not quite clear though. Here's Rolfö. Rolfö takes the shot. Oh, that is a cracker. What a goal that is. It just opens up through here so she can swine off. Strikes it. Quite a glancing header. She knew exactly. Jakobsson ut för katten och nu kommer det här tunga skottet. Nu kommer det!